Tjena, välkommen till FireMike öppna paket. Ja, ett sånt här, ett litet enkelt paket från Vicheron. Se om vi kan sprätta upp det och se vad det kan innehålla för något intressant. Det var massa. Ett helt gäng som är här. Man tar den. Vi kan se vilket hål man ska ha den på bara. Så, och så tar man, jag har ingen nyckel på mig precis, men man sätter nycklar här i alla fall. Och så vrider man runt och så skruvar man ihop dem på den sidan, så. Då har man dem hängande i denna, men jag skickar en liten bild där. Så, nu fick ni se den lite bättre. Och den är plastbeklädd och allting så att man pajar ingenting. Och den är lätt och smidig och helt underbar. Så här blir det. När man har satt ihop det med en sådan. Så blir det en sån ring. Jävla smidigt. Kan man tappa alla på en gång? Rekommenderar den starkt. Så 10 av 10. Hej på er.